Då sätter vi igång med det här projektet. Som ofta tidigare så börjar vi med att i Unity-hubben trycka på New project. Av alla tänkbara projekt som finns så väljer vi 2D i rutan och ger vårt projekt ett namn exempelvis 3.2 Side-scroller. Sådär, trycker på Create Project och jag gör det på desktopen som synes. Så Unity hoppar igång. Och där var Unity igång. Det första vi gör är att eh, sizea upp det lite grann och eh, sätta default. Eh, inte default men vi sätter den layouten som jag har valt för att jag tycker den är trevlig. Sedan nästa grej som vi ändrar är att eh, gå in i Window och Package Manager. Som vanligt finns det massvis med saker här. Vi tar bort allting utom... Utom Visual Studio editor och textmesh. Vi kan ta bort textmesh pro också. Vi ska inte ha någonting sånt i den här så skulle vi vilja ha det så kan vi alltid lägga till det i efterhand. Men jag tar bort allihopa de här. Så där, då är alla de här grejerna borta och det enda som är kvar är Visual Studio Editor. Jättebra! Det är alltid en bra idé att sätta igång och ta bort allt skräp som man inte behöver. Det gör bara projektet stort och tungt. Jag har en Sample Scene här. Vi kan väl trycka på F2 för att döpa om Side Sample Scene till Side Scroller exempelvis och reloada den där. Så nu har vi en Side-skroller skulle jag skriva. Side -scroller. Sådär, nu har vi våran side-scroller. I den här scenen så tänker jag att vi tar och börjar vårt arbete med att lägga till lite ljus. Så under Light lägger vi till en Directional Light. Jag tar och flyttar upp min ljuspunkt så att den inte riktigt syns i bild så blir det smidigare. Okej, okay, jag vill börja med att göra någon form av mark här. Så jag gör ett 3D-objekt av typen kub. Den här kuben tar vi och skalar upp en hel del i eh, i sidled så att den täcker liksom skärmen och så flyttar vi ner den en aning så där det här får bli våran startpunkt i alla fall. Sen vill jag ha någon form av player också så vi tar och skapar oss ett 3D objekt av typen svär och lägger någonstans här bort i stan så det där får bli min player. Kan döpa den till player också förresten när vi ändå håller på. Playern har ju en Sphere Collider, det vill vi inte ha så vi tar bort våran Sphere Collider och lägger istället på en 2D Collider som heter Circle Collider. Sedan vad det gäller marken så marken som vi har här ned till på min mark så vill jag ju lägga till en rigid body på den där och så vill jag ha en box collider fast återigen så ska jag ha en 2D box collider så jag börjar att ta bort den här box Collider som var där och så lägger jag till en circle collider istället. Sådär. Eh, nej, vad gör jag nu? Jag är på kuben. Kuben ska ju inte ha en circle såklart. Kuben ska ju ha en box collider. Här ljuger jag hela tiden. Jag lägger till en Box Collider 2D på min mark. När vi ändå är här inne så tar jag och lägger på en rigid body även den i 2D. Min mark säger jag under rigid body att den ska vara av typen Kinematics. I Body Type så ändrar jag Dynamic till Kinematic för den ska inte påverkas av fysik den här grejen. Så på det sättet så slår vi av möjligheten att den ska kunna påverkas av just fysik. Jag har en Box Collider på den, jättebra. Vi kan väl titta på hur min player ser ut. Playern är en svär som jag har tagit bort den här sfär på och istället lagt på en circle collider. Den här svären eller min player, ska ju kunna påverkas av fysik så jag lägger på en rigid body 2D på den här också. I det här fallet, på min player, så ska BodyTypen vara satt till just Dynamic därför att jag vill ju att den här ska kunna påverkas av gravitationen. Jag vet också att den kommer att behöva ramla ner lite snabbare än normal gravitation så jag säger att Angular eller Gravity Scale ska vara 2. I normalfallet så använder Unity 9,82 om ni kommer ihåg den siffran från fysiken. Den använder den här vanliga gravitationskraften som är 9,82 och om vi vill att någonting ska falla till marken dubbelt så fort så kan vi dubbla den där. Om vi vill att någonting ska falla till marken 10 gånger så fort så kan vi gånger 10 den där istället. Men jag tänker mig att en gånger två på den där blir ganska bra. Vi kan väl ta och se vad vi har skapat än så länge. Så jag tar och sparar min syn och trycker på play-knappen. Jajamensan, vi ser att bollen eller våran player ramlar ner på marken. Vi kan ta det igen för det var så vackert. Sådär! Vi har en player och i och med att playen har den här fysikgrejen, den här rigid bodyn satt på sig. I och med att vi har en rigid body så påverkas den av fysiken. Vi har en collider på den också och den här colliden gör att vi helt enkelt tar stopp när vi dyker på något. Och det vi dyker på är ju våran mark som också är en Ridded body på men Bodytypen är satt till Kinematik, det vill säga du ska inte påverkas av fysik. Om vi tar och ändrar den här Bodytypen till dynamic så påverkas marken av fysik och om vi då tittar på vad som händer tar och zoomar ut lite grann här och trycker vi på play-knappen. På samma sätt som kulan påverkas av gravitationen påverkas även marken av gravitationen. Nu har det visat dubbel gravitation på kulan och vanlig enkel gravitation på planet så därför ramlar kulan dubbelt så fort. Så Vi vill ju att marken gärna ska vara still så därför säger vi att typen ska vara kinematik på den där. Jag vill ju att man ska kunna trycka på i mitt spel och då ska spelaren åka uppåt. För att göra det där så behöver vi ett skript som snappar upp att vi har tryckt på space-knappen att vi vill åka uppåt och eh, översätta liksom den här spacetryckningen till att ge en liten knuff till våran boll så att bollen åker uppåt helt enkelt. Det gör vi nu och det där är ju ett skript så vi tar väl och skapar oss en mapp där vi kan lägga våra scripts eller singular script faktiskt för det kommer bara så behöva en. På min player i alla fall så går jag ner och trycker add component. Jag vill lägga till komponenten som heter Player Collider. Så jag skriver Player Collider Create and add. Så nu har vi fått oss ett skript som heter Player Controller. Jag flyttar in den i mappen så att allting ligger på bra ställe så att säga. Här har vi nu på min Player har vi en Player controller och det där skriptet vill jag greja lite grann i för att kunna ge den här knuffen till prylen som vi vill köra upp en liten knuff på. När då det här har startat igång, ska jag ta och formatera koden på det sättet som jag vill ha den. Så vad vill vi då ha? Jag kan ta bort de här kommentarerna också. Jag vill på något sätt kunna ge en knuff och för att kunna ge den här knuffen så ska ju knuffen ges på den här spelarens Rigidbody så att jag behöver en komponent som pratar med rigid Budden låter ju som en bra idé. I startfunktionen vill jag ha en referens till den här Rigidbody, om vi nu tänker efter. PlayerController. controller. Hoppa tillbaka till Unity. Player Controllern ligger på min Player. Player har en transform, den har det och den har det och den har en rigid Så jag behöver hämta in komponenten rigid för att prata med den där helt enkelt. Så för att hämta in en komponent så säger vi get component och komponenten som jag vill hämta in är min rigid 2D. Så där, nu har vi då en referens till min Reddit Buddy. Strålande! Vi skulle snappa upp att man tryckte på space om jag inte minns helt fel. Så om eh, input som systemet för att hantera det där heter. input.get key down och den, eller den knappen vi väntar på är ju keycode.space. Så om man har tryckt på space-knappen då vill jag gå upp. Jag vill på något sätt säga en variabel, going up är lika med true liksom. Så. Jag vill ju säga så att eh, nu ska vi åka uppåt så att jag sedan i fixed update kan eh, göra det här. I update-funktionen vill vi ju inte ha några fysikaliska saker. Så det här låter som en variabel vi behöver skapa. En eh, true eller false-variabel som heter going up. Vi kan väl säga att eh, den är... ja vi behöver inte säga någonting till att börja med faktiskt. Okej, okay, så om vi nu trycker på space-knappen då vill vi åka uppåt. Så för att göra själva uppåtåkningen så gör vi ju det i våran fixed update. Så jag skriver fixed update. Kortkommandot, om man skriver rätt, är fixed update. Så i fixed update så vill jag ju se, har man tryckt på den här space-knappen, det vill säga, är going up satt till true eller inte? Jag säger If going up är true. Det vill säga, har man tryckt på knappen att man vill åka uppåt? Strålande! Det kan jag väl ta och göra. Vi börjar med att säga att going up är false för man ska inte kunna åka uppåt flera gånger så att säga. Men nu vill vi då ge den här knuffen så att säga. Hur ger vi då knuffen? Knuff vet vi. Det heter add force. Så vad kan vi då säga till AdForce? Vi drar upp eh, dokumentationen för AdForce. RiddidBuddy2D AdForce låter ju precis som det vi är ute efter. Vi klickar på den där. Okej, vad vi vill då ha i den här AdForce 2D-versionen? Jo, vi vill ha en vektor 2 som är Force. Så... Vektor 2 Force det är alltså komponenten som forcerar den här att flytta sig i X och Y-axeln. Vi kan här nere se ett litet exempel på hur den här funkar också. Det som jag tycker ser mest spännande ut här är nog den där raden sist här. Add force transform.up Det finns alltså kortsätt för att skriva de här. Om vi vill kan vi säga exakt vilken vinkel det ska vara. Men vi kan också säga Up, Down, Left och Right för att ge en kraft uppåt, neråt, vänster, höger så att säga. Kanoners! Då tar vi och hoppar tillbaka till koden för då är det ju uppåt som vi vill skicka den här kraften. Vi har ju en Ridded body så det vi säger är vektor 2.up det är det hållet vi vill skicka kraften åt. Strålande! Vi trycker på spara-knappen och hoppar tillbaka till Unity. En play på det där. Bollen ramlar ner. Vi trycker på Space. Som en tok! Ingenting händer. Varför då? Vi tänker lite grann. Gravitationen drar ner min kula med en kraft på 10 multiplicerat med 2 så den drar ner min kula med en kraft med 20 nedåt. En kraft nedåt så att säga hela tiden. Kanske måste vi ge lite mer kraft uppåt. Gånger 100 till exempel. sparar det där och återvänder till Unity och testar hur det blev nu. Så nu har vi multiplicerat kraften uppåt med 100. Jag trycker på space. Bollen rör sig i alla fall. 100 verkar vara åt rätt håll, men alldeles för lite. Jag behöver nog multiplicera det med ett större tal. Jag gör en variabel, vi kan väl kalla den för upforce, som är kraften som vi ger uppåt. Vad ska vi säga att den här kraften ska vara? Eh, float up force är lika med... Ska vi dra till med 400 kanske? Om nu bollen rörde sig bara lite grann med 100. Vi drar till med 400 och ser vad som händer. Sparar det där. Bollen åker ner och nu trycker vi space. Ja! Nu kan vi hålla bollen flytande till och med. Kanske är det lite för lite kraft, kanske vill jag att bollen ska studsa uppåt lite kraftigare. Vi ändrar den här 400 till 600. Och testar hur det blir nu. In i våran Side Scroller, trycker på play-knappen. Bollen flyger ner och nu sätter vi igång och trycker på space. Nu tycker jag det här ser ganska okej okay ut faktiskt. Nu blir det ungefär den här spelkänslan jag hade ute efter. Vi har möjligheten att flyga utanför bild. Vi kan titta här vart vi landar. Vi kan hålla bollen flytande väldigt långt utanför bilden om vi vill det, men eh, nu har vi då lyckats att få bollen att studsa uppåt och neråt i alla fall. Det här känns som en bra början på våran eh, sidescroller tycker jag. Fortsätter de en liten stund.